Hej allihopa, välkomna till en ny video. Och idag så ska jag spela in en Q&A. För 12 dagar sedan frågade jag er på Snap att ni skulle ställa frågor. Och jag fick en del frågor här. Ganska många faktiskt. Ja. Och vi kör igång direkt här. På fråga 1. Har du rökt? Jag vet inte om det finns fokus. Jo, här. Nu, har du rökt? Jag har rökt i typ 8 månader. Men jag slutar för att det är inte bra att röka. Så börjar jag inte med det. Och den här frågan tar vi sen. Varför är du en tjuv? Jag vet inte om man ser. Men ja, där. Så inte jag. Jag är ingen tjuv. Jag ser inte Michel som en tjuv i alla fall. Den här frågan. Är du vän med Proma fortfarande? Och ja, vi är vänner. Hej och välkomna till hans YouTube-kanal. Och jag är då... Jo, hej, hej. Ja, men nu tänkte jag att vi ska öppna lite packs. Om ni kommenterar så kanske han dyker upp på den här kanalen senare. Men vi kör till nästa fråga. Fråga 4. Den här är bra. Vad tycker du om Trixie? Nu kommer han förmodligen slå mig med sin hammare för att jag inte tycker att han är en bra YouTuber. Jag har en hammare. Hammare! Min hammare finns i min låda. Låda! Jag hamrar nästan allt med min hammare. Hammar! Jag har bara en favorit och det är min hammare. Favorit! Nu efter jag har gjort den här låten så kommer jag hamra upp den på internet. Men alltså, det är Strannäs ghetto. Så, ja. Såg du matchen mot Manchester United mot PSG? Nej, den har jag inte sett faktiskt. Men jag antar att PSG vann den matchen. För jag tycker inte om United. Så jag hoppas att PSG vann i alla fall. Men jag vet inte. Jag har inte sett den. Är du stolt över dig själv idag och allt bra du har gjort? Nej. Jag har inte gjort något bra idag. Suttit och lyssnat på musik. Inte något bra. Är du stolt över din YouTube och hur mycket satsar du på den? Jag är inte stolt över min YouTube. Jag satsar ingenting på den typ. Lite satsar jag på den. Alltså väldigt lite då. Och hur seriöst tar du hela YouTube-grejen? Så oseriöst som det bara går att ta den. Jag ser det som en kul grej jag har på sidan. Det är liksom inget stort. Men vi går till nästa fråga. Jag vet inte hur många frågor vi har kört. Jag tror det är 27:e frågan nu. 26:e kör vi på. När kommer din nästa rap-röst ut? Om typ 1-2 veckor. Tror jag. Jo. Då borde den komma ut i alla fall. Vem är du kär i? Jag är inte kär i någon. Helt härligt. Varför så ful? Jag är född så. Jag är tappad. Så ja, där har ni svarat på den. Förlora tåskulden? Nej. Tyvärr. Uh,
Vet, är du snygg? Va? När kommer nästa rap roast? Ja, den har svarat på 2-3 veckor. Nej, 1-2 veckor. V är din YouTube-kanal. Va? Gör en video där du ringer dina fans. Kanske det. Men då måste jag... Men jag har ingen sån system. Att jag kan. Eller alltså, jag vet inte hur man gör det. Eller alltså, jag vet inte hur jag hittar nummer. Men... Ja. Kan du släppa ett album? Gör för få låtar och... Ja. Jag tror inte jag skulle släppa ett album direkt. Då ska jag nog vilja ha lite över 10 låtar. För jag är ju inte... Lil Pacho som har lagt ut på Insta att han kommer släppa ett album. Snart. I mars. Och nästa fråga är du homosexuell? Svar: ja. För fan. Du kommer aldrig komma någonstans på YT, jävla bög. Kanske inte. Men man vet aldrig. Skoja, bubban. Ja, tack. Nu börjar vi visa här igen. Du fucking rasist, vem tror du är? Tror jag. Jag håller i telefonen jätteskakigt, jag vet, förlåt för det. Jag tror att jag är den som jag är. Där fick du svar på din fråga. Ja. Det är de frågorna jag har fått. Ja. Det är de frågorna jag har fått idag. Och... Vill ni att jag ska göra en... Till Q&A vill jag 30 likes på, eller nej, vi börjar med 20 likes kan vi börja med. 20 likes på denna video, så släpper jag en till Q&A snart. Och så kan ni gärna ställa frågor här under i kommentarsfältet. Så, och förlåt för att mitt hår är lite fuckat, men det finns inga att göra åt just nu. Så... Hej då, ha det bra. Så hörs vi i nästa video. Hej då.